I Ski Region bor några av världens bästa skidåkare. Idag möter vi Charlotte Kalla. Hur känns det att ha den gula ledarvästen i världscupen? Det känns fantastiskt bra. Jag tvättade upp den här nu igår, så nu hänger den på tork där. Ja, det känns bra att blicka på den. Fantastiskt kul att vara igång med säsongen. Sen hade jag väl kanske inte trott att jag skulle få åka först över mållinjen. Men det kändes som att fredagen och semifinalplatsen blev en nyckeletapp där för att kunna vara med och fighta sökt upp. Jag trodde ju som aldrig att Charlotte Kalla skulle kunna hoppskata, men det var något åt det hållet i alla fall. Nej, men jag har försökt att utveckla hela tiden skaten och ha liksom tryck hela tiden på skidorna så att det blir som en cykelrörelse. Så koordination är inte min starka sida, men när man är i form då funkar det man vill. Sundsvall är fantastiskt fint som träningsort. Jag tycker ju barmarksträningen är bland det bästa som finns. Och det är ju framförallt det som jag, där jag lägger grunden och gör det stora jobbet. Men så som det är nu med den snön som har fallit och fortfarande ligger kvar i tillägg till det som de har sprutat här. Så ja, det är så mycket fina platser som man kan ta sig ut på och rejäla stigningar. Precis det jag behöver för att förbereda mig bra. Ja, men jag tycker ju verkligen att ni ska ut på bergsvängen och sen också passa på att åka gröna milen. Den är hur läcker som helst. Det känns som att man kommer så nära i väldigt fin natur. Tankarna inför Lillehammer då? Jag tycker det ska bli jättespännande med skiathlon. Och det är ju tuffa banor i Lillehammer, långa stigningar. Så jag hoppas att jag kan bevara formen som var förra helgen. För det kommer behövas kapacitet. Bra, vi önskar dig lycka till från regionen. Tack så mycket.